Sveriges Radio, program 3. B för Benny. 55 minuter med en fjärdedel av ABBA. Han har ett väldigt lustigt sätt att spela piano. Han liksom, vad ska jag säga, knottar fram tonen på något sätt. Han är överallt på något sätt och letar efter toner när han spelar. Han plockar inte potatis som många gör, utan det är liksom, båda händerna är väldigt nära varandra på något sätt. Stickan Andersson sa en gång, mycket tidigt skede, de här två kommer att bli världskompositörer, det är bara en tidsfråga. Och det var jag mycket villig att skriva under på. Jag tyckte att, okej, det var kanske en smaksak, men jag gillade deras kompositioner och alltid gjort det än idag. Vi pratade om det allihop, om hur vi skulle spela arrangemang och sånt där. Och vi hade en viss stil på den tiden. En stil som inte man riktigt kan få fram nu mer, men det var väl mycket hans förtjänst. Han hade många idéer alltså. Född och uppvuxen i Stockholm. Spelade dragspel som femåring. Blev folkidol första gången i Hep Stars på 60-talet. Träffade Björn. Började skriva låtar. Och så var det hela igång. Det andra programmet i vår ABBA-serie ska alltså handla om Benny Andersson. Välkomna till det. Benny Andersson skulle inte alls ha blivit musiker från början. Han skulle bli byggnadsingenjör, var det meningen. Men det fanns ett dragspel hemma i familjen, som ni hörde nyss. Benny spelade på det, han hade fått det av sin pappa och han spelade ihop med pappa och farfar. Han gick också ibland på ungdomsgården i Vällingby. Och där träffade han en musiker som hette Åke Uppman. Vi höll på att spela där, eller tränade eller vad vi gjorde. Och han kom fram och sa att han kunde spela piano. Vi provade det där. Och han kunde verkligen spela piano. Vi kom överens om att vi skulle spela ihop och vi tränade och tränade och sen fick vi åka ut på ut och spela överallt. I Björkhagen och Gröndal och överallt var vi och spela. Ja, det var väl rock och jag var mest rock och ibland kunde det bli en sån där hajtan med dragspel och det. Han var ju bra på det, Benny också. Vi kallas för The Gamblers. Kallar vi oss för. Vi börjar med Playboys, men det namnet tyckte jag var, man vet ju vad Playboy betyder. Så vi ändrade till Gamblers. När insåg du att du absolut inte skulle bli byggnadsingenjör då? Ja, det var när jag och Hasse Englund, gitarrist och numera jobbar på Metronom, åkte till Sälens Högfjällshotell för en månad och spelade underhållningsmusik för amerikanska turister. Då tyckte jag att musik hade ju alltid varit en hobby, men att det gick att försörja sig på, så det visste inte jag förstå. I don't see through it, not a bit. Someone has bound your heart to pieces. I try to take it as a weight. I had to make another reason. That's no response. En av Hep Stars första inspelningar var det där No Response.
Men nu igen, ännu längre tillbaka i tiden. Efter det att Benny spelat med Åke Uppman and his Playboys, eller Gamblers som de ändrade sig till, började han i något som kallades Elverkets spelmanslag. Och en av de andra medlemmarna där var Bennys kompis från Sälenresan, som ni hörde honom berätta om tidigare, Hasse Englund. Vi brukade repetera med det här Elverkets spelmanslag i Spånga, Folkets hus då heter, och från början så var det nog mest repetitioner. Det var inte så här fantastiskt mycket jobb och spelningar, utan alla gick och drömde att vi skulle bli berömda. Och en dag så hade de fått tag på en väldigt ny bra organist som skulle vara så helt fantastisk, och det visade sig att han var väldigt duktig också. Benny var väl bara en 17 år då ungefär, men han hade stor repertoar och kunde massor med låtar och kunde spela allting. Alltså. Framgångsdrömmar, hade du några sådana på den tiden? Och det har alla, va? Det tror jag nog. Men inga konkreta, utan mera att jag tyckte det var skojigt att spela, och så fick det väl bli vad det blev. Efter den här Sälenspelningen som vi hade, så kom jag ner till Stockholm och hade inget att göra, utan jag tänkte jag måste ju på något sätt måste jag ju försörja mig liksom, så jag tog anställning på en liten firma som sålde tvättmaskiner och sådana saker. Knackade dörr alltså, gick ut och sålde. Jag tänkte det går säkert för ett tag, men det gjorde det inte, det gick jättedåligt. Så det är klart, det är mycket slumpen som spelar in. And you should know that love is a thing that you never can share. And I know when you bring a friend. Yeah. When you bring a friend into your love affair, that's the end of your sweetheart. That's the end of your friend. Oh baby, that's when your heart begins. Och hejda honom så fort han kom i närheten av ett piano eller en orgel. Och just då i början med Elverket så han ville att vi skulle repetera hur ofta som helst, alltså även om vi inte hade ett enda jobb i sikte någonstans, bara för att liksom få tillfälle att spela ihop i bandet. Så. My baby drew up in a brand new Cadillac. But she ain't never ever coming back. När började du då känna vittringen av framgången? I och med Hep Stars, naturligtvis. Då var det var ett band som hade lite spelningar så från början, va, när jag kom med. Och det var inte mycket betalt, men det var roligt och det var lite stadigare. Hur man nu kan tycka det om ett popband, att det är liksom en stadig framtid med det. Hur kändes det? Det kändes bra, för att dels var det själva situationen att jobba tillsammans med killar som man tyckte var roliga och få spela dessutom och inte göra någonting annat, utan när man arbetade så gjorde man det med det som man tyckte var det skojigaste av allting. Det kändes utmärkt. Det är klart, det är egentligen enbart detaljer, slumpmässiga saker som har lett fram till det här. Men det är ingen, jag har aldrig siktat på att nu ska det bli något av mig inom musiken eller så. Det har ju aldrig varit så, utan det har ju bara blivit av händelser hela tiden.
Cadillac var en av Hepstars största succéer och avgjort den första. Till Hepparna kom Benny efter att ha spelat i Elverkets spelmanslag. Svenne Hedlund. Anledningen till att han kom med var att jag hade träffat honom på det sättet att jag ägde en folkvagnsbuss och sjöng med en annan orkester. Och så fanns det en liten ledig tid, och då hade genom försänkningar och kontakter kommit till Elverkets spelmanslags vetskap att jag hade en folkvagnsbuss. Och där spelade en viss Benny Andersson orgel. Och de behövde ett fordon för att deras bil stod på verkstad, och de skulle åka till Virserum och spela. Och då körde jag denna orkester den svängen. Och då var första gången jag träffade Benny. Och sen strax efter den här svängen så började jag med Hepstars. Och sen höll vi på ett halvår ungefär. Och sen skulle den organisten vi hade då sluta. Och då skulle vi ha en ny. Och då kom jag att tänka på den organist som hade spelat med detta Elverkets spelmanslag nere i Virserum. För jag kommer ihåg att jag var klart ska jag säga, fascinerad över hans sätt att behandla orgel. Och han kom på så kallad provspelning då och så vidare. Och det, och han verkade intresserad. Och så åkte vi till... Det var tur förresten, hans första jobb åkte vi till Avesta. Där hade vi varit ett par månader tidigare och gjort en ganska stor succé som okända. En klar succé tack vare att vi då uppträdde lite annorlunda än vad de andra gjorde. Va? Så att, och han kom med då, och vi var lite oroliga just att vi hade en ny organist, för vår förra organist hade väldigt långt hår. Han hade faktiskt längst hår av allihopa. Och det gick hem väldigt mycket. Och där kommer då en ny organist med otroligt kort hår, och det är Benny alltså. Och kostym och grejer, och vi undrar hur detta skulle gå. Så hade han en liten honerorgel, jag vet inte, lyssnarna vet väl inte riktigt vad det är, men det är en mycket liten sak där volympedalen inte är en pedal utan en liten pinne som sticker ner under själva kroppen på orgeln, va? Som man ska styra med benet ut till höger och få olika volymer, va? Efter två låtar så band Benny upp den med sin slips med vid benet, orgens ben och den här pinnen, där tog han slipsen och spände runt den, så var han fri. För han svettades också, för han hade nog inte tänkt sig vad det var att spela med oss. Ja, sen så lämnade väl kavajen i ett hörn också, och sen slängde han på det lilla hår han hade, för vi brukade skaka på håret på den tiden. Sen när det två timmar hade gått så tog han även upp den där lilla orgel och använde den som dragspel. Han kom på alla hyss som gick att komma på. Men det trodde man inte när man såg han stiga upp på scenen. I don't want no bald-headed woman. It makes me mean, yes Lord, it makes me mean. I don't want no bald-headed woman. It makes me mean, it makes me mean. I don't want no sugar in my coffee. It makes me mean, yes Lord, it makes me mean. I don't want no sugar in my coffee. It makes me mean, it makes me mean. I've been traveling round the bald-headed mountain. Done my time, yes Lord, I've done my time. I've been traveling round the bald-headed mountain. I've done my time. Done my time, done all of my time. Done my time, done all of my time. Done my time. I don't want no sugar in my coffee. It
Vilket var den mest kittlande, sköna känsloupplevelsen under Hepstars-tiden? Var det att få jobba med någonting roligt, eller var det när fansen stod och skrek, eller var det att ha bilar och pengar att röra sig med, eller någonting annat kanske? Allting sammantaget var en fantastisk situation för en kille som är 17-18 år. Har gott om pengar, förhållandevis, och få ha en fin bil och sådär. Det tyckte jag var roligt då. Tycker jag väl nu också i och för sig, men inte med på samma sätt. Just när man är 18 år och kan åka amerikaner, det är kul. Du berörs inte illa av allt tal om pengar. Det är ju väldigt mycket prat om pengar. Ja, det är okej. Det är ju mycket pengar det rör sig om. Det förstår man ju att det är. Folk är intresserade. Jag vet inte själv riktigt hur viktigt det är eller hur intressant det kan vara. Men att man får frågor, det kan man ju förstå. Men Hepstars-pengarna tog slut 1967. Åh ja, de tog slut långt innan. På grund av oss själva, vi var unga allihop, hade ingen fast hand direkt som styrde och såg till att det ekonomiska skulle löpte, va? Utan det var mer, vad heter det, ur hand i mun. Hepstars popularitet, den var ju fantastiskt stor. Det kanske man bör påminna om när det nu är så pass länge sedan. Hemma i Sverige var du nog i varje fall mer dyrkad då av den gruppen av fans som Hepstars hade än vad du är idag som medlem av ABBA. Trots att ABBA är ett världsnamn. Är det inte så? Jo, det är riktigt. Hur känns det? Men då var jag ju ung och söt, va? Nu är det bara. Ja, nu är jag ingen del. Men vi har ju en helt annan framtoning och image än vad Hepstars hade. Till det bättre, tycker jag. Jag tycker att det är... Och jag tror att det är en av nycklarna till ABBAs framgångar. Att istället för att det är som normalt är en grupp av killar. Söta eller sexiga eller jättebra eller vad det nu kan vara. Sett ur den unga publikens ögon. Så är det istället tjejerna som står för identifikationen. Det är roligare för tjejer, tror jag. Yngre tjejer att se Frida och Agneta jobba än att se Sven Hedlund och Benny Andersson i Hepstars. Jag vet inte riktigt hur det fungerar. Det är ju omöjligt att säga, men jag tror att det har varit fruktansvärt betydelsefullt för oss. Att tjejerna gör jobbet utåt. 90% av det. Och Hepstars hade ni inga tjejer med? Jo, det hade ni på slutet. Ja, det är riktigt. Men det var också... Det blir så, men alla band har väl någon slags utveckling. Och vi behövde ju liksom någonting för att... Det är precis som jag säger, va? Man fungerar inte mer än ett visst antal år. Väldigt, inte särskilt många år dessutom. Som popidol. Man kan fungera som en bra rockgrupp eller som en bra sångare, en bra artist, men inte som idol. Det tror jag inte. Hur var Hepstars musikaliskt sett? Ja. Jag tror ganska bra, med allt snack som är om hur rock'n'roll ska vara. Att det ska komma som en spontan glädje så här, istället för att det ska vara finlir. Då var vi nog ganska bra. Jag tror att vi skilde oss lite från de övriga banden på den tiden genom att vi spelade rock'n'roll och inte den nya inom citationstecken musiken. Men vi höll oss till Chuck Berry och Eddie Cochran, alla grabbarna, alla gamla rock'n'roll låtar hade vi på våran repertoar, till skillnad mot de flesta andra band som lirade nästan enbart Beatles och Hollies och Searchers och sånt. They're twisting in Boston, Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas, round the Frisco Bay. Well, over St. Louis, down in New Orleans, five cats gonna dance with sweet little 16. Sweet little 16, you just got to have about a half a million. Same. I'm so excited. Why don't you look at her wrong, boy?
Sweet Little 16, ja, av Chuck Berry, ett prov på Hep Stars rockiga repertoar. Men man hade egna låtar också, och de flesta av dem hade Benny skrivit. Den allra första har ni redan hört, och Svenne Hedlund minns den väl. No Response heter den. Vi började med att göra den på scenen, innan vi gjorde den på skiva, så var det. Och den var väldigt fin respons på. Redan på scenen, så man märkte att, ja, den är nog rätt. Sen gjorde vi på skiva, och den blev ju en hit. Sen tog det väl ett år, tror jag, innan han satte sig ner och försökte sig på att komponera igen. På Vinger Hotell i Kongsvinger. På turné i Norge. Så satte han sig ner. Han fick låna flygen i en stängd restaurang. Då kom Sunny Girl till. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed. Never want to care for. She's a sunny girl, a real girl. That's why she's satisfied. She will never ask for anything but you. Ain't that a girl? She's domestic, she's property. She's slim like reed. She's diverting, she is faithful. Ain't that all you? In a world I've just created, for a very simple reason, that is one. She's mine. Han, jag såg att vi skulle spela kort. Ja, det skulle vi göra. Och så sa Benny, kom nu för 17. Ska dra en spade. Nej, sa Benny, jag har feeling för att gå ner och komponera. Åh, oh, fantastiskt, sa vi. Så han gick ner och satt sig där vid flygen, och sen kom han upp efter, ja, jag tror en halvtimme. Så, jo, jag har en melodi här, så får höra den imorgon. Men jag kommer inte än, utan jag måste ner igen. Det fattas lite grejer. Så sprang han ner igen, och så kom han upp efter en timme. Då var hela klart. Och sen nästa dag så repade vi in den låt. Och då var det någon liten parti som jag tyckte saknade sig, som han ändrade. Han fyllde på och gjorde någon grej till. Men i alla fall, sen kom Sunny Girl till. Men då lät den i början, det var ganska lustigt. Ja, det är ofta som med kompositioner. Att de har en viss karaktär som börjar, sen ändras de lite för att, ja, passar kanske, börjar säga rytmmässigt och sådär. Så när vi gick in i studion sen, så blev den något lugnare än vad den var i original, som han hade skrivit i original. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare. She's something that I never needed, never want to care for. She's a sunny girl, a real girl. That's why she's satisfying. She will never ask for anything but you. Ain't that a girl?
She's domestic, she is property. She's slim like reed. She's diverting, she is faithful. Ain't that all you need? And I'm soaring like a feather in a world I just created, for a very simple reason, that is one: she's mine. Du spelade orgel i Hepstars. Fattade jag rätt när du sa för det här programmet att orgel har jag aldrig kunnat spela, sa du? Ja, det förstod du alldeles rätt. Det var ju bara ett surrogat för piano, va? Det gick inte att spela piano i ett rockband, för det hördes inte. Det fanns aldrig bra piano. Det var alltid återkoppling i mikrofonen när man skulle sätta i dem. Så det blev orgel. Lätt att transportera. Så. Det är en helt annan teknik, tycker jag. Ja, ditt riktiga instrument, det är ju ett annat. Dragspel, förstås. Vad är det för speciell känsla med dragspel? Dragspel är jag är uppfödd på dragspel. Av min farfar och min far. Spelade väldigt mycket tillsammans. Jag fick ett när jag var 6 år. Och de lärde mig och de tyckte själva att det var roligt att spela. Hade du någon dragspelsidol då? Nej. Har du någon nu? Nej, det har jag inte. Du ska få det är klart. Idol. Jag tycker att Kalle Julabo är särklass. Helt outstanding när det gäller dragspel. Du ska få höra en kille som kanske inte är riktigt Julabo, men kanske numret nästintill. Nej, jag vet inte vad det är. Men lyssna noga. Ja, jag hör vad det är för låt, men jag... Är det bra spelat? Det är bra sound, bra klang. Ja, bra teknik på spelet. Lite felspel här där. Jag vet inte vad det är för något. Det är du? Ja. Ja, det är du. Ja, fan, vad är det här för man? Det här är våra favoriter 1967. Det är Bergs. Ja. Lyssna noga. Vet du vem som lirar fiol då? Ja, det måste vara Svenne då. Ja, just det. Ja, jag vet. Kommer du ihåg? Men det är flera som lirar. Det är inte bara... Det är ju... Nej, det är... Flera dragspel och så. Det var den första låten jag lärde mig. Var det? Den är Kroos och den enda? Ja. Nej, du kunde fler. Ja, kunde fler. Men det var 67 i våra favorit. Vad ball. Inledningen till det här med ABBA var att du, Benny och Björn Ulvaeus satte igång att skriva låtar. Hur kom det sig? Det började med att vi träffades dagen innan Björn åkte in för att göra sin militärtjänst. Och vi fick en bra kontakt med varann direkt, för vi tyckte om samma sorts musik, tyckte om att skriva låtar. Och det var lite tråkigt att skriva ensam, och det tycker jag fortfarande. Det är inte samma... Jag vet inte, man behöver någon att bolla till hela tiden för att... Vad ska jag säga? Man höjer kapaciteten i alla fall. Det är så svårt att liksom inspirera sig själv när man sitter och jobbar. Speciellt i vårt fall där det är alltid fråga om att slita fram låtarna. Det är inte så att man vaknar mitt i natten och har en melodislinga i huvudet. Det är aldrig någon stor skogmansk inspiration... Den berömda som det är frågan. Ja, nej, aldrig så. En gång har jag det. Annars är det bara att sitta och slita fram det liksom. Går det alltid det? Ja, det går. Än så länge, peppa, peppa. Så du säger bara att nu ska vi göra en låt och så tar det en vecka eller två eller? Ja, något sånt. Så vi sitter 9-5. Kanske inte exakt så, men vi sitter så länge vi orkar. Så lång tid som möjligt. Åtminstone när vi är i det skedet av en produktion. Att det fattas låtar. Bestämmer ni i förväg också vilken karaktär låten ska ha? Säger ni att nu ska vi göra en låt som ska
låta ungefär som Dum Dum Diddle? Eller nej. Hur ska vi göra en ballad? Eller blir det vad det blir? Det blir vad det blir. Men det är klart man har... Låt oss säga att vi har, om vi har skrivit 8 låtar till en LP och det fattas 2 och alla de här 8 är ballader, så siktar man inte på att skriva 2 ballader till. Men det kan det bli ändå liksom. Det, där finns i alla fall känslor och inspirationsmomentet. Ja, det är riktigt. Man har, för inspirationen kommer precis den stunden när man hör att man är på någonting som är bra och som inte finns förut. Det svåraste, största problemet är att rensa bort sånt som man egentligen tycker är jättebra, men så man är tveksam om det är någonting som man har i huvudet sedan man var 8 år och hade hört på Sveriges Radio, eller om det är något som man själv har kommit på. Det är alltid en omöjlig gräns. Därför tar det så pass lång tid, för man måste vara säker, tycker jag. Självklart förekommer ändå olycksfall. Vi kasserar massor. Så av allt det som vi gör, alla idéer, alla små strofer, så 8 takter hit och 10 takter dit, så kastar vi nog 80-90% säkert. Vilken var er första hit gemensamma? Ja, jag är inte riktigt säker. Jag tror att det var ju 60-tal. Hur gamla härliga tid, ju var 60-tal. Mitt minne dröjer där vid. Var 60-tal, då levde ännu den stora kärleken. Tänk ändå, så länge sen. Det kan ha varit Hej gamle man också, jag är inte säker. Mm, de kom i slag i slag. Ja, det kom en hel del på raden. Fler. Ja, vi skrev en låt till Lil Babs som heter Välkommen till världen, som också kom i samma veva. Så vem du än är, så välkommen till världen. Jag ska vara med vart du än ställer färden. Många långa vägar ska du gå. Många långa vägar ska du gå. Och många jag träffade Björn. Det kan ha varit 67 tror jag det var. Då skrev jag lite låtar tillsammans med Lasse Berghagen också, just med samma grej som vi snackade om tidigare, va? Att det är mycket behagligare att vara flera, att jobba tillsammans. 1969 blev ett intressant år för paret Benny Andersson och Lasse Berghagen. Då blev det schlagerfestival. Vi ställde upp med en melodi som heter Hey Clown, som vi då specialskrev för Janne Malmsjö, och blev då Hey Clown som kom 2. Och jag vet att bidraget kom in i sista sekund, för att vi putsade in i det sista på Hey Clown, och jag tror att det rörde sig om 1 minut. Senare hade vi inte fått mer än. I Österlen en cirkusvagn, i mörkret satt en ensam clown. Utanför så många barn som troget väntar på sin clown. Ropar Hej clown, kom hit så vi får titta på dig. Hej clown, kom ut, vi vill så gärna säga hej clown. Ta med din röda näsa och kom ut hit till oss. Snälla hej clown. Så var det på schlagerfestival, och jag var väldigt skärrad. Det var en väldigt stor grej för mig, det där. Och Benny var ju van att vara med i svängen. Så han ställde upp och var med under schlagerfestivalen. Medan jag åkte skidor ute i Lida, kommer jag ihåg.
Och han tyckte jag var feg. Och han satt där och svettades då. Jag såg honom på tv sen. Hur som helst, då var det ju tvåa då. Vi var väldigt nöjda. Klart, Ben har ju alltid haft en sorts vinnarkänsla. Han är en fighter. Han vill på något sätt... Det finns inget som heter tvåa, utan ska vara ettan. Och det har ju han visat faktiskt. Dels genom att göra Hep Stars så stora. Där tycker jag väl att det finns så mycket Benny bakom det. Det märks, trots att kanske Svenne var stjärnan där, eller idolen. Men, och det är ju väldigt starkt att efter ett sånt nederlag som var ekonomiskt med Hep Stars kunna starta igen som man gjorde då med ABBA, med Björn. Och där märks, tycker jag också, att det är Bennys ton som ligger bakom den. Och jag tror att det bottnar i ett enormt engagemang i musik. Att han lever med musik dygnet runt och hela tiden vill gå vidare. Skriver hela tiden, jobbar hela tiden. Lilla Sofie, hon lyser som en sol. Binder en krans av ängsblom och viol. Himlen lyser härligt blå. När hon sakta hemåt går, slår sig ner invid sin grind, håller kransen mot sin kind. Då hörs en sång, då syns ett moln av damm. En liten soldat marscherar vägen fram. Han har byxor med revär och han har ett stort gevär. Han marscherar så kavat, en liten stor soldat. Jag lovar att vara snäll. Vi är väl tillbaks här innan det blir kväll. Men han svarar henne då, det blir långt för dig att gå. Stanna här min lilla vän, jag kommer snart igen. Har dina låtar utvecklats till sin karaktär? Har de ändrat karaktär på något sätt under åren? Jag vet inte. Jag hoppas det. Man lyssnar inte efter samma saker längre. Fast det, i och för sig så är de till uppbyggnaden ganska lika, tror jag. Jag vet inte varför det blir så, men det är väl det att man tycker att en låt ska låta på ett visst sätt för att den ska vara bra för en själv. Och så kanske lite svårt att ta sig ur det. För hur det än är så sysslar vi ju med ganska lätt sorts musik. Med slager eller pop eller vad du vill kalla det. Det är lite svårdefinierbart, för i själva verket så är det ju bara så enkelt som att vi sysslar med att skriva låtar och spela in dem på skiva, vad det än är för låtar. Det kan vara en rocklåt, det kan vara en tango, det är inte liksom inte. Det spelar ingen roll för oss. Vi jobbar på ett helt annat sätt än de flesta gör. Därför att vi är med er från början till slut så blir det så. Kanske, men själva inspelningarna och arrangemangen, solon, alla överdubbningar som det heter, som man gör, man lägger på instrument efter instrument i studion. Sånt är fruktansvärt viktigt för att det ska få den karaktär man vill att låtarna ska ha. Jag har ännu aldrig hört en bra coverversion på våra låtar som vi har skrivit de sista 5-6 åren. Man. Det blir aldrig bra. Jag har aldrig hört något som jag tycker är bra. Mer än Honey Honey med Sweet Dreams. Den var bra.
Det är viktigt alltså att det är, ja, samma, det är samma person som arrangerar och skriver. Nej, det behöver inte vara samma person. Men just att, att en platta är inte bara en melodi och en röst och ett komp liksom, utan att det är mer en hel bild. Den första låt ni skrev för ABBA, du och Björn, det var inte Ring Ring, utan... Nej, det var People Need Love. People need hope, people need loving, people need trust from a fellow man. People need love to make a good living, people need faith with a helping hand. Man has always wanted a woman by his side to keep him company. We can always do that, it takes a man to get matrimonial harmony. Everybody knows that a man who's feeling down wants a female sympathy. Gotta have love to carry on living, gotta have love till eternity. People need love, would I come from singing? Ja, det gjorde den. Det var starten. Det var... Vi hade ju hållit på med dels Hepstars och så Hotinen i Singles. Och tjejerna hade haft sina år och sin karriär liksom jobbat med. Och det var liksom klart att det här sysslade Frida med och det gjorde Agneta. Det här gjorde jag och Björn. Det var lite tråkigt eftersom vi ville göra någonting mer. Någonting, ska vi säga, mera pop, mera rock'n'roll betonad musiken. Än vad vi hade gjort dittills. Som Hej gamle man och sånt. Det är ju för sig också kul. Och det var därför vi sa att vi gör en grupp av oss. Och så gör vi en platta på engelska. Då får vi se hur det går liksom. Och så gör vi precis det vi själva vill. Utan att behöva tänka sig att det ska bli en stor hit eller vad som helst. Men bara att göra något precis exakt som man själv vill. Va? Producera det själv, göra rubbet. Nej, ni hette inte ens ABBA på den tiden. Nej. Mm. Det var faktiskt Sveriges Radio som var med om att sammanföra er. Och Åke Strömmer som har kommit hit, han minns till och med när det var. Ja, det var den 31 mars 1969. Det var en måndag och det var i Studio 4 i Radiohuset. Och det var inte bara hälften av ABBA. Hade man bara vetat att man skrev historia på den tiden. Det var 3/4 faktiskt. Vi hade ett program som hette Midnight Hour. Och där fanns något som hette Flip eller Flop. Jag kommer ihåg det, Benny. Ja. Du var med flera gånger. Ja, det var ett bra program. Ja, det var bra medverkan ofta. Som den här gången. Då satt i en panel som var 4 personer. Henrik Salander, popkille på den tiden, kulturgosse numera. Björn Ulvaeus, som då hade kommit med i Hepstars, enligt manuskriptet här. Och så en flicka som heter Annifrid Lyngsta. Och så en Gösta Linderholm. Det står ingenting om Benny Andersson, men du var med som överdomare. Det är riktigt. Och avgjorde det hela. Och det sändes den 12 april. Och det var då det sa klick. Ja, det var det faktiskt. Det var det. Det var, vi hade träffats en gång tidigare, men det var mer ute på turné. Bara som hastigast. Men klick kan man nog säga. Vi hade bättre sinne för att sätta ihop det här med ABBA, vi, Bengt Palmers och Leif och jag och Claes Burling, vad ni hade. För att då var ni 3 stycken där och sen 1970 så var halva ABBA med. Fast ni begrep inte att ni skulle vara ABBA då. Nej, tyvärr. Då var Björn och du med tillsammans med Tore Skogman. Och det var ju också en trio. Ska vi läsa vad vi sa om Björn och Benny på den tiden? Ja, gör det. Jag sa om Björn Ulvaeus. Jag vågar inte träffa honom nu 6-7 år senare. Björn Ulvaeus som har så taskigt med karriären att han måste förlova sig till publicitet. Skaffa tvillingar, Björn. Det uppskattar han säkert. Ja, och Benny Andersson står att Benny Andersson borde känna själsfrändskap inte bara med Björn. Ja, ni var ihop i Hepstars då alltså. Utan också med Tore Skogman. Som är, för både Tore och Benny skriver ju sedan år tillbaka på samma låt, gång på gång. Och vi, det var, han rådnar. Ja, det var bra författat. Det visar känsla för musik. Ja. Men det behövdes ett förfärligt kopplande av det här programmet Midnight Hour innan ni kom på att ni skulle vara tillsammans. Jag menar, även i karriären. Ja, det är riktigt. Och så säger de att det är Stickan. ABBA blev det så småningom. Ja, vem kom på namnet ABBA? Det växte fram naturligt, tror jag. Den som beslutade, mer eller mindre, att det skulle heta ABBA i alla fall, det var Stickan. Det är jobbigt att skriva Björn, Agneta och Benny och Annifrid på alla lappar och memos och brev. Så han använde sig av ABBA som förkortning bara själv. Plus att andra gjorde det.
folk på Sveriges Radio, ska vi dra upp det igen? Folk på Sveriges Radio annonserade oss ibland som ABBA. Ute i parkerna när vi kom så sa vi ibland en del arrangörer och kallade oss för ABBA. När en Göteborgstidning hade en tävling där fansen fick skriva brev in och ge oss ett namn. Och det här var, jag tror att det här var efter att vi hade vunnit den svenska uttagningen med vårt televisionsslagetävling. Då ville vi ha ett namn. Och jag tror 80% av alla brev som kom in så föreslog de att vi skulle heta ABBA. Man kan väl säga att det är ett snudd på genialiskt namn. Det går att uttala på alla språk. Ingen kan missa stavningen av det. Nej. Det enda felet på det från början var naturligtvis det. Innan man fick tänka till då, att det finns ett företag som heter ABBA. Ja, vad sa sillfabriken i början? De var visst skeptiska till en början. Nej, ja, det var right. Bara så länge det inte blir några skandaler. Kasta ut tv-apparater från hotellrummet så var det okej. Okay. Nu är läget ett annat. Hur då? Jag menar, nu har de absolut ingenting emot det. Under åren 70-72 innan det här med ABBA hade satt fart, då hade ju du och Björn tid att sitta och plita med låtar, tror jag, mer än nu. Hur är det nu mitt i turnéer och konserter och alla andra engagemang som ni har? Hinner ni verkligen hålla låtskrivandet igång? Ja, vi försöker, men det är svårt. Det är just den situationen som uppstår, att man splittrar sig. Mellan resor och sånt så ska man alltså sätta sig ner och så ska man komma loss med något. Det är jättesvårt. Det är mycket enklare när man har gjort en 4, 5, 6 låtar att göra de som är kvar sen. Därför man har kommit över någon slags tröskel. Va? Det är bättre flyt. Ungefär som att sitta och prata med dig. Om man sitter en stund så går det bättre. Så när jag ska börja med en ny LP, då tar det emot? Ja, så vi tänkte den här gången att vi ska inte lägga av, utan vi fortsätter. Så vi har redan börjat, kan man säga. Inte så mycket för LP:ns skull som för konsertturnéns skull. Att vi vill ha lite nytt material som inte publiken har hört tidigare. Men ni skymtar alltså redan en ny LP så småningom. När kommer den? Ja, det vill jag inte säga. Det har jag ingen aning om.
Du frågade förut, vi hade mer tid 70-72 och sånt där. Det är alldeles riktigt. För det var i stort sett det enda vi gjorde, Björn och jag då, tror jag. Men den tiden är egentligen den viktigaste tiden. Därför att då var ju både Björn och jag i ett läge där vi inte visste vad vi skulle syssla med riktigt. För då var ju, man kan säga, den musiktiden över. Turnerande tiden och allting. Det var bara lite frågetecken där vad som skulle komma hända i framtiden. Då var det ju så att Björn tänkte fortsätta plugget till exempel. Och han började faktiskt på universitetet att läsa juridik, tror jag. Men det finaste av allting var ju då var alltså Stickan som kom in i bilden och sa: lägg inte av nu, utan fortsätt att skriva, för låtarna är ju bra. Man är ju tveksam om låtarna är bra, om det ingenting händer med när man skriver låtar och de spelas in, och om det inte händer ett smack med dem. Men era händer ju med, de kommer. Ja, men inte alla, och inte från början. Det tog ju ett litet tag. Även om vi hade haft hits i Hepstars och Hotline Singers. Men det är ju en annan sak, för det var etablerade grupper och lättare att marknadsföra låtarna på det sättet. Så det tror jag var det viktigaste för oss, för ABBA överhuvudtaget. Just den här peppningen från Stickans sida att lägga inte av. Även om det är lite segt, va? För det kom förr eller senare, så är det något som kommer att bli något. Han var tvärsäker, det var ju inte vi. Ni hade mer tid till låtskrivande förr, ja. Ni hade väl mer tid till annat också. Vad är det du saknar idag? Kan det vara kontakt med gamla vänner? Jag antar att det inte går att upprätthålla allt sånt. Nej, det gör det inte, tyvärr. Men man får ju nya vänner, hoppas man. Man saknar väldigt mycket en slags normal, ska vi säga, ett normalt liv, vad nu det är. Det är lite svårt att definiera, men det känns. Det är ett lite underligt liv, va? Som går, ibland går det 180 km i timmen, ibland så går det inte alls liksom. Tänker ni ofta på det där? Har ni som målsättning ibland att upprätthålla vad du kallar ett normalt liv, jag menar, med vardagstillvaro, husmanskost och vila på landet och... Ja visst, det försöker vi ju. Är det viktigt? Ja, det är jätteviktigt. Tyvärr blir det mindre och mindre tid för det. Även om man försöker, vi säger ju nej till allting. 80-90% av alla erbjudanden som kommer, det är ju bara nej hela tiden. Det gillar de ju inte någonstans. Så därför måste man supporta dem med att åka ibland till Amsterdam, ibland åka till USA och visa sig och göra något tv sånt, så att de känner att de jobbar med levande människor och inte bara grammofonskivan. Så det blir mindre tid över. Tror du att den svenska publiken har större förståelse för att ni säger nej nu än vad de hade när ni nobbade en folkparksturné för 2 år sedan? Eller? Ja, 3 år sedan. Ja, de förstod nog det rätt bra då också. Publiken, det tror jag. Det var väl en del arrangörer som blev lite sura. För de hade sett en chans att känna storkovan och så missade de den. Men det är ju, när det gäller publiken, så de förstår ju ganska väl vad vi sysslar med, tror jag. Men publiken här hemma vill ju i alla fall se er livslevande på scen. Ja, det ska de få också. Ska de det? Ja. Vi ska spela i Göteborg i februari, i Skandinavien. Det är vad vi gör i Sverige på den här konserten. Vi ska göra i början på nästa år.
Sen vet jag inte, sen har vi inga planer direkt på att spela flera ställen i Sverige. Men det är möjligt att det blir det. Det beror lite på hur man känner sig när man kommer hem. Vi är alltså ute i 2 månader. Vi börjar i Oslo, Göteborg, Köpenhamn, ner Tyskland, Frankrike, Holland, Belgien. Och så över till England och sen så 10 dagars ledigt sen ner till Australien. Är ni alla 4 lika bra av den här internationella tillvaron, den här tillvaron utan någon egentligen fast punkt, i varje fall så länge ni är ute och reser? Ja, det gör vi väl. Lika bra eller lika dåligt. Lika dåligt? Det är ju inte särskilt... Men om man får jämföra att åka på en folkparksturné eller att åka på turné i Tyskland och lira i München och Frankfurt och sånt, så föredrar jag oss och spela i parkerna. Mest därför att man är hemma, va? Att det är liksom lite mer jordnära på något sätt, roligare. Kolla språket och allting sånt, man kan prata med publiken på ett annat sätt alltid. Annars skulle ni ju kunna strunta i Sverige helt och hållet, om ni ville. Usch, nej. Det tror jag inte att vi skulle kunna. Det är den stora marknaden ligger ju trots allt. Ja, ja, här. Ja, det visst. Ur den synpunkten, men jag tror inte att någon av oss har minsta lust. Jag tror att det skiljer sig naturligtvis mellan oss 4. Men jag tror att jag tror nog att alla skulle nog, om man fick välja bort det ena eller det andra, så skulle man nog välja bort resten, det tror jag. Minst skulle jag det. Oavsett vad det skulle kosta. Ja, visst. Hur länge kommer ABBA hålla? Så länge som vi tycker att det är roligt. Och vi är ju 4 i gruppen, och vi är flera om vi pratar om dem som hjälpt oss stickan, och alla de som jobbar hårt med det, som också tycker att det är skojigt. Nu vet jag inte, det är ju självklart att det är olika för alla individer. Men så länge vi tycker att det är skoj, så länge håller vi på. Nu har ni hört B för Benny, ett av 5 program om ABBA. Imorgon samma tid, B för Björn.